Jag ska avrunda här till tiotusental. Och då tittar vi på Stockholm först. Och den här siffran här, trean, det är ental. Sen har jag tiotal, hundratal tusental och sen kommer den här tiotusentalssiffran. Så det är den jag ska titta på. Och sen tittar jag på siffran till höger om den siffran. Är det en nolla till en fyra så låter jag det stå en nia här. Är det en femma till nio här då ska den nian höjas. Och här så står det en etta. Alltså ska den här nian stå kvar. Så då blir det ett, åtta, nio. De andra positionerna här då ska jag fylla på med nollor. Så då blir det alltså en nolla där och så sen noll, noll, noll stycken. Så en miljon nittio tusen. Om jag sedan sen titta på Gotland. tal tiotal, hundratal, tusental Tiotusental. Och sen tittar jag då på siffran till höger om den här avrundningssiffran. Och då är det en femma som säger att den där femman ska höjas till en sexa. Då blir det en sexa. Och de övriga positionerna de fyller jag på med nollor. Alltså en, två, tre, fyra. Så att det är sextiotusen.